I studion nu Karin Götblad, regeringens samordnare mot våld i nära relationer. Välkommen hit. Tack. Vilken hjälp får män som är i Joels situation? Ja, hjälpen ser ganska olika ut och det finns inte särskilt mycket hjälp. Vi har någonting som vi kallar för kriscentrum för män som finns ett 20-tal runt om i landet som har legitimerade terapeuter. Men väldigt många män känner att det finns inte hjälp att få och många män berättar för mig att man inte känner att man blir trodd när man vänder sig till socialtjänsten. Vad möts de av för reaktioner då? Att man blir nonchalerad och till och med att socialtjänsten ibland inte tror att man har ett uppdrag att även hjälpa män som blir utsatta för våld och hot i nära relationer. Men vad kan det bero på? Ja, en sak som naturligtvis har betydelse det är att det är trots allt väldigt många fler kvinnor som blir misshandlade. Och där är också våldet, vet vi genom olika undersökningar, grövre och mer upprepat. Men det är ju en liten tröst för de män som blir misshandlade på olika sätt. Jag tror också att lagstiftningen har en betydelse där. Vi har inte en könsneutral lagstiftning idag. Både i brottsbalken och i socialtjänstlagen så pekas kvinnor ut som särskilt skyddsvärda när det gäller våld i nära relation. Så män nämns inte där? Nej, det gör de inte. Och vi kan också se det i många handlingsplaner så att man glömmer både barn och män. Och jag tror att det här är en av de saker som vi måste titta på. För det är naturligtvis så att förebyggande arbete är det allra viktigaste på alla Det kan områden. Behövas ny lagstiftning helt enkelt. Ja, i varje fall könsneutral lagstiftning måste vi titta på. Och sen är det naturligtvis så att även män måste känna att det finns hjälp för dem. Och inte minst i det förebyggande arbetet så måste vi ha en bild som inte är stereotyp hur våldet ser ut i samhället. Och jag menar ju att våldet är mycket, mycket vanligare och vi måste prata mycket mer om det. Det är ett folkhälsoproblem idag. Mm. Men det finns också ett stort mörkertal. Många vågar inte anmäla som vi hörde i inslaget. Ja. Och dessutom så är det svårt att göra sån här statistik eller sammanställa. Mm. Vad vet man om förövarna? Ja, alltså när det gäller just kvinnor som slår män så kan man säga att man vet ganska lite. Mönstren ser ungefär likadana ut, ser det ut som kränkningar, hot, trakasserier. Men det är mer av trakasserier, förlöjliganden, hot, man slår sönder saker, mer av det slaget. Sen ska vi komma ihåg att Brås statistik, det är alltså så kallade rådata. Det är alltså inrapporterade anmälningar. Och det som är all annan brottsdata från Brå, den är inte analyserad. Och när man gör det så sjunker det drastiskt. Och så är det även på det här området. Så andelen är lägre. Men det är likväl ett problem som är allvarligt och som vi måste titta mer på hur vi kan hjälpa män. Precis, kort. Det viktigaste och det mest akuta som man måste göra. Ja, jag är inne fast och jag lyssnar. Jag tror att man måste ha ett mycket vidare synsätt. Och man måste att man fångar upp våldet mycket tidigare på många, många fler områden så att maskerna blir mindre. Vi måste prata med barn om våld. Vi måste prata i förskolan. Vi måste fundera över vilken mansroll trycker vi in män i. För det är ju så här att erkänna att man blir slagen, det är skämmigt idag. Alltså det är varken män eller kvinnor accepterar att en man är ett offer.